De här röda lapparna, eller röda kvadraterna, står för positiva tal. Tre. Talet tre är positivt. Och för att tala om att plustecknet tillhör talet tre så sätter man allt inom parentes. De här blå lapparna eller kvadraterna står för negativa tal. Negativa talet 3 sätter man inom parentes för att tala om att minustecknet tillhör talet 3. Termometern kan visa negativa tal och den kan visa positiva tal i form av grader. Om termometern läggs ned så kan vi överföra den till en tallinje med negativa tal till vänster om nollan och positiva tal till höger om nollan.